vi var så små att egentligen inte spelar någon roll vad vi gjorde eller inte gjorde. Och de tunga dagarna av kamp var bortkastade. Var hon av ditt svar att du var övertygad om att vi redan lämnat framtiden bakom oss. Jag kunde se dig sitta i fikarummet med kaffekoppen och det där tomma i blicken. Som om du ändå väntar på att någon skulle kalla till möte och säga nu var det vår tid. Och du skulle kunna svara din dotter att ja, ishockey låter bra. Klart du ska följa med på klassresan. Vi får små för att själva orka.